Excuse me, may I ask you a question? I'm from the Swedish television. We are doing a story on the village and right. This man. You recognize him? I do, but I couldn't put a name to him. His name is Stefan Persson. Right. He's the biggest donor here in Ramsbury. Yes. Yeah, I just saw him up here, actually. You saw him? Yeah, he's shooting. He's the guy that has, what's it called, the clothing store, owns everything around here. Yeah, H&M. That's it, H&M. Yeah, he's just up there talking about it. Jag befinner mig i byn Ramsbury på den engelska landsbygden. Byn som Stefan Persson köpte in sig i ganska tungt för sådär 15 år sedan. Kalla fakta ägnar den här hösten två program mot den som har och den som inte har. Det handlar om klädjätten Hennes & Mauritz och dess huvudägare Stefan Persson. Och dess hundratusentals sömmerskor borta i Asien. Kvinnor med 3 kronor i timmen. Ni kan jämföra det med den utdelning Stefan Persson plockar hem från H&M varje dag. Ungefär 10 miljoner. Tre kronor i timmen och sömmerskor som svimmar under arbetet. I vårt förra program granskade vi H&M i Kambodja. Reaktionerna efteråt var starka. Ja, man blir upprört, det måste jag säga. Det är inte schysst. Vad är det för tankar då? Ja, jag tänker att man ska inte utnyttja andra som har det sämre än vad vi. H&M säger sig vara ledande på att ta socialt ansvar. Trots det fick de i en jämförelse av organisationen Labour Behind the Label sämre betyg än flera av sina konkurrenter när det gäller att arbeta för högre löner. I Kambodja vittnade sömmerskor om att de måste låna pengar för att köpa mat. I det här reportaget besöker Kalla fakta de som tjänar ännu mindre. Sömmerskorna i Bangladesh. আপনারা যদি আমাদের একটু দেখে তাহলে মনে হয় যে শ্রমিক যারা আছে তাদের জন্য মানে সামনে জানি ওনারা ঠিকমতো চলতে পারে বা ওনাদের একটা নিজ্য একটা পাওনা জানি দেয় এটাই চাই আর কিছু না। Det finns en person som mer än någon annan har ansvar för sömmerskorna som syr H&M:s kläder. Stefan Persson är styrelseordförande i H&M. Han kontrollerar nästan 70% av röstaktierna. Han har därmed det yttersta ansvaret över bolaget. Här får han en doktorshatt för sitt entreprenörskap. Välkommen! Jag hälsar er och promoverar er till teknologie hedersdoktor. Mottagen Sinderna. Hatt. Ring. Stefan Persson har genom åren klättrat på rankingen över de rikaste personerna i världen. Idag är han 8:e rikaste i världen. Hans förmögenhet, enligt amerikanska tidskriften Forbes, 180 miljarder kronor. Vi vill ha flera svar från Stefan Persson. Vad tar till exempel H&M för ansvar när de verkar i några av världens fattigaste länder? Det var Stefan Perssons pappa Erling som la grunden till affärsimperiet. H&M erbjöd snygga kläder till låga priser. Det blev snabbt en succé. I början av 80-talet tog Stefan Persson över som vd. Han fortsatte den snabba expansionen som fadern inlett. Butikerna kunde snart räknas i tusental. Har du någon filosofi utöver att tjäna pengar? Ja, absolut. I ditt företag? Ja, absolut. Filosofin är att det här företaget ska lyckas och att vi ska sysselsätta fler och fler människor och att vi ska expandera vidare. Supermodeller marknadsför kläderna. Därmed kan man öka prispåslaget i butik. H&M anlitar kända designers. Det blir rusning till butikerna. Men ingen blir rik på bara inkomster. Stefan Persson ser till att minska utgifterna. Han effektiviserar och skrotar dyra mellanhänder. Och tillverkningskostnaderna hålls nere.
Fram till 80-talet syddes mycket av H&M:s kläder här i Borås. Men allt mer flyttas utomlands. Är det så att låga löner är förutsättning för H&M:s framgång? Nej, det är inte alls så. Utan vi tillverkar ungefär kanske 50% i Europa. Och då får man väga priset mot att det är en snabbare leverans. Med åren kommer H&M att flytta allt mer av sina inköp till länder där tillverkningskostnaderna är ännu lägre. Till låglöneländer i Asien. H&Ms vinst ökar och samtidigt Stefan Perssons förmögenhet. Här har vi fasaner. Det är precis vad den här trakten är känd för faktiskt. Den fina jaktmarker för just fasan. Vi har till och med varit nära att köra över ett antal på vägen här. Nu är vi på väg in i Lincoln Holt som ligger i Hampshire i, ja, vad blir det? Västra England lite grann. Det är 1,5 timme från London ungefär. Och det här är en by som Persson köpte för 3 år sedan för ett antal 100 miljoner. Redan i oktober bad Kalla fakta Stefan Persson om en intervju. Vi vill ha svar på vad H&M:s flytt av inköp till fattiga länder i Asien betytt för bolagets framgång. Jag gjorde faktiskt en längre intervju med Stefan Persson 1998 med många av de frågor som är relevanta som vi skulle vilja ställa även idag. Så här lät det då. Handel med de här utvecklingsländerna är den absolut bästa u-landshjälpen man kan ge. Den ger u-länderna en insikt och kunskap om hur vi successivt kan förbättra levnadsstandarden. Så säger väl i och för sig alla multinationella bolag. De säger nog det därför att de har den insikten och kunskapen att så är fallet. Men jag tror också att man håller med oss nere i de här länderna. Pore amar jib amar ei je jayok sundor aro amar jibon palte gelo. Amar cheleke bhalo skule pora lekha korachi ar amar chele chai she doctor hobe. H&M lyfte själva fram Bangladesh som exempel på ett land där de gjort mycket för att förbättra textilarbetarnas situation. Kalla fakta reser till Bangladesh. Det finns flera tusen textilfabriker här. H&M äger inga egna fabriker, men är en av de största inköparna i landet. Arbetet på fabrikerna är förenat med stora risker. Nyligen dog över 100 textilarbetare i en brand här i Dhaka. De sydde för andra klädföretag. För 2 år sedan dog över 20 arbetare på en fabrik som sydde för H&M. Sam Maher jobbar för organisationen Labour Behind the Label som granskar klädindustrin och H&M. They're not there to help workers, they're there exploiting that poverty to get the lowest wages that they possibly, the lowest costs that they possibly can, and that comes at a price, and that price is incredibly low wages. Minimilönen för textilarbetare i Bangladesh är 3000 taka, cirka 250 kronor per månad. Det motsvarar en lön på mindre än 2 kronor i timmen, alltså till och med lägre än i Kambodja. I Dhaka träffar vi flera sömmerskor som syr kläder åt H&M. Manakeui paena dekha jacche je sara din sokal 7tay dhukle dekha jacche kono din ratre naido korte hoy to etto poristrom korar por jodi amra nijjo paona ta na pai tahole amra cholbo kibhabe amadero to baste hobe. Labouni Akhtar jobbar ofta 10 till 12 timmar per dag. Med all övertid kan hon få ihop cirka 500 kronor per månad. Actually ki Dhaka shor ei rokomer ei beton 6000 7000 taka diye hoy na karon ami je kaj kori shei kajono je amake beton 10000 holo hoy na. Sömmerskorna bor ofta i slumområden. Många lider av dålig hälsa på grund av arbetet. Labouni Akhtar önskar att H&M kunde ta ett större ansvar. Onara jodi amader ektu dekhe tahole mone hoy je shomik jara ache tader jonno mane samne jani onara thik moton cholte pare ba onader ekta nijjo ekta pauna jani dai etai chai ar kichu na.
De låga lönerna har lett till omfattande protester bland textilarbetarna i Bangladesh. Men polis sätts in mot demonstranterna. Människorättsorganisationer anser att H&M måste ställa krav på sina leverantörer att de betalar ut en så kallad levnadslön. En lön som täcker arbetarnas grundläggande behov som mat, mediciner och skola för barnen. Men det kravet vill inte H&M ställa på fabrikerna. H&M säger att idag finns det ingen enhetlig definition kring levnadslön. Det H&M gjort istället är att uppvakta regeringen i Bangladesh med krav på höjda minimilöner. Hittills har minimilönen bara höjts till 250 kronor. En levnadslön beräknas till 1500 kronor, alltså 6 gånger mer. It's not the first time that H&M have contacted the Bangladesh government, but given that it's not backed up with anything that looks like a real genuine effort to improve wages in Bangladesh, at the moment it looks more like an empty PR stunt than anything else. Ja, det är så här det ser ut i Lincoln Holt. Sannoliken typiskt engelskt, eller hur? Det är ingen överdrift att påstå att det är just lugnet som härskar här. Kyrkan, cricket, fasanjakt, trädgårdsskötsel. Och just att det är som det alltid har varit. Och det är här som folk också gillar med Stefan Persson. Han köpte det här inte för att förändra utan för att bevara det. We've seen him, he came here, they gave a little party by the cricket room and introduced him himself. And very nice man. Mm. H&M säger att de helhjärtat stöttar facket så att arbetarna själva ska kunna driva krav på högre löner. We have a long-term commitment to buy from Bangladesh. We see that the business here is growing, but we are a responsible company. We want workers to be treated in a good way. Det här är en av Bangladesh så kallade skattefria zoner. Fabrikerna här har skattelättnader. Textilarbetarna har inte full fackföreningsfrihet. Trots det köper H&M härifrån. Enligt H&M rör det sig bara med en liten del av bolagets klädinköp. Men fackförbunden i Bangladesh är kritiska. Outside of the export processing zones, we have the labor law and we have the ILO convention what we can follow. But in the export processing zone, it is prohibited by the law. Det är bland annat vinstutdelningar som gjort att Stefan Persson nu är en av världens rikaste. Sen millennieskiftet har han fått 20 miljarder i aktieutdelning från H&M. De senaste 5 åren har han personligen och till bolag han kontrollerar fått en utdelning på 10 miljoner kronor om dagen. Jag är rätt mycket tävlingsmänniska och det tror jag hjälper till också. Jag vill gärna lyckas och gärna vinna. H&M säger att vinstutdelningarna är försvarliga med hänsyn till koncernens finansiella ställning. En rapport från den amerikanska storbanken Morgan Stanley visar att H&M delar ut mest av de stora klädföretagen. De delar ut nästan dubbelt så mycket som konkurrenten Zara och 4 gånger mer än branschsnittet. H&M has paid a very high dividend in the past. High measured by how much of its earnings it has paid out in the form of a dividend. So H&M has had a high sustained dividend by a variety of measures. För miljarderna som Stefan Persson fått i utdelning har han bland annat köpt fastigheter. Det är topplägen som här på Oxford Circus i London, Köpenhamn, Paris och Lenshuset i Stockholm. Fastigheterna värderas till 10 miljarder kronor. Han hyr ut 8 av dessa fastigheter som butikslokaler till H&M. Det ger honom årligen en hyresintäkt på nästan 250 miljoner. Han har även investerat i den engelska landsbygden. Nu har vi alltså lämnat Hampshire för Wiltshire. Det är ett par mil emellan. Och nu är vi på väg in i Perssons andra by. Och Ramsbury är också faktiskt betydligt större än
Linkenholt. Och det är här som Persson också har den bostad som han ibland utnyttjar. Stefan Persson äger ett gods här i Ramsbury. Han har även köpt det här bryggeriet och en pub. We are surrounded by quite a few big estates, so there are quite a few very rich people around here who have bought up areas of land and parts of villages and in some cases villages. Utöver byarna Linkenholt och Ramsbury har Stefan Persson köpt ytterligare två nästan lika stora egendomar. Sammanlagt har de fyra egendomarna en yta motsvarande 4500 fotbollsplaner. Där ingår bland annat ett flygfält. Allt värderas till över 1 miljard kronor. H&M:s vd Carl-Johan Persson betonar att deras inköp av kläder i Bangladesh gynnar landet. Alternativet för de människorna är extrem fattigdom. Jag har precis varit där. Det handlar om extrem fattigdom. De får det bättre. Men frågan är vem som tjänar mest på H&M:s affärer i Bangladesh. H&M har nyligen hittat ett sätt att vässa sin vinst ett snäpp till. Trots att H&M uppskattas köpa kläder för 10 miljarder årligen i Bangladesh, som säljs vidare med rejäl vinst i framförallt västvärlden, betalar företaget ingen bolagsskatt i Bangladesh. Så här ser upplägget ut, visar Kalla faktas kartläggning. 2007 skapade H&M inköpsbolaget H&M GBC. Det företaget har inga dotterbolag i Bangladesh. Där finns bara ett representationskontor. Inköpen i Bangladesh sköts istället från bolaget Pulse Trading Far East i lågskattelandet Hongkong. Hongkong is a traditional functional tax haven. John Christensen är tidigare rådgivare i skatteparadiset Jersey, men har nu bytt sida. Han jobbar för organisationen Tax Justice Network i London, som jobbar för rättvisare skattefördelning. H&M säger att de följer lagstiftningen. Men skatteexperten John Christensen är kritisk till företagets upplägg. This has been a period where multinational companies have been able to exploit a very weak framework of rules. It doesn't matter whether it's evasion or avoidance. Whether it's legal or illegal is not material. You are not paying tax on the profits you're generating in the countries where those your activities are actually happening. Kalla faktas granskning visar att flera av H&M:s inköpsländer i Asien inte får någon bolagsskatt från företagets miljardvinster. I mätningar är det här några av världens fattigaste länder som har lägst skatteintäkter. Skatten på vinsterna hamnar istället i bland annat rika Sverige. 3,1 miljarder kronor, 800 miljoner får ännu rikare lågskattelandet Hongkong. And the result of that is that you are free riding as companies on the services being paid for by that country. Whether it's education or health services or infrastructure provision, you're taking advantage of them and you're not paying towards it. This is economic free riding. Hjälporganisationen ActionAid har skrivit rapporter om fenomenet. De menar att om H&M inte hade det här skatteupplägget skulle de betala minst 100 miljoner kronor årligen i bolagsskatt i Bangladesh. We would like to see H&M take a proactive role, play its take on its responsibility seriously and make a contribution, a greater contribution in taxes and pay that tax here. I don't know how much taxes they are paying back in Sweden, but I think it is important that since these people, our garment workers, are making these products, which helps them to earn a profit, they have some responsibility to pay the taxes here. What should it mean if they paid tax here? It would end up boosting the revenue of the government, and it would help to ensure that there is greater spending, a progressive spending on social issues. In theory, trade and investment has got to be a good thing. So this is not an anti-globalization agenda, but it could be so much better if the companies involved paid the taxes, which they should be paying in these countries, stopped exploiting the low-cost labor. Ja, steget från Dhaka i Bangladesh hit till den engelska landsbygden är onekligen ganska långt. Nu är vi i alla fall tillbaka i Ramsbury.
Det hade ju varit väldigt intressant förstås att höra vad Stefan Persson själv har att säga om det här. Men Persson vill inte diskutera sömmerskan Asien. Han vill inte diskutera sin förmögenhet. När vi ändå är i Ramsbury åker vi till Stefan Perssons gods för att se om han vill prata med oss. Men vi blir stoppade vid grinden. Don't worry, I will. If I came and stood outside in your garden and started taking but you don't have to be angry. I just asked him politely and he said this is private. I'm saying we will move. That's fine. We will move. All right. Relax. Yeah. H&M prisas för att de ger billigt mode till folket i västvärlden. Samtidigt finns en kritik mot vad de fattiga länderna som syr H&M:s kläder får för sin insats. In some respects, this is comparable to the 19th century exploitation of colonialism and imperialism, with the added benefit that it doesn't actually cost money for the colonial countries, so to speak, to maintain large military presences, because the countries there are actually imposing the discipline on their own workforces. শারীরিক সমস্যা হলে যখন বাবা মা অসুস্থ হলে তখন দেখাতে গেলে অনেক সমস্যা হয়ে যায় মানে দেখা যাচ্ছে একটা করতে গেলে আরেকটা করতে পারে না নিজে কোনো ব্যক্তিগত স্বাধীনতা নেই Innan vi går över till TV4 News och debatt i Kalla Fakta studio så vill jag bara säga att det här var höstens sista Kalla Fakta. Men vi är förstås tillbaka till våren och då hoppas jag att ni är också. Nu blir det live-debatt så häng med.